Men hallå och välkommen till ett nytt Techit-avsnitt. Och ni kanske undrar, eller den största frågan är, var är jag någonstans? Och ja, det är en bra fråga. Vi kan gå upp här lite snabbt här, så vi kommer till ytan. Jag har bara dragit upp en liten Techit-server. Och det här var ett träd förut, men nu verkar det borta. Jag tror det inte har brunnit ner eller någonting, men... What is this? Jaha, det är en parkourbana. Aha, just det. Det var någon som Jakob hade pratat om. Men jag vet inte om man kan klara den här. Nej. Så det här var en liten techie server jag har dragit upp. Jag vet inte hur länge jag kommer hålla i den. Men där har vi ett par regler. Sen kan vi väl sätta på lite ljud där. Jag tror inte det kan skada. Jag brukar stänga av ljudet för maskinerna brukar låta väldigt mycket och sånt. Så vi kan kolla vad de håller på med. Jag har 5 diamanter här. Jag har 10 diamanter på mig. Sen kan vi gå till övervåningen. Här är mitt, Jakob, eller Drodis, och Hassans. Hassan verkar som hamskrivit. Och där är mitt och Hassan mot Kasses rum. Vi har inte fixat något i det verkar vi ha gjort. Eller jag tror han har fixat sitt typ storage-sak. Här har vi en MFSU. Ja. Så den håller på att laddas upp. Bara sådär. Sen kan vi gå ner här. Och vad kan jag visa? Det här är Wolles hus. Eller shit, jag glömde bort hans namn. Vi kallar ju honom bara Wolle. Så jag vill inte säga fel namn, så jag ska inte säga vad jag tror. Nej, men här är deras hus. Och om ni undrar vilket textback det är, Spax eller Svax eller någonting, Pure Beadcraft eller någonting, något sånt. Jag kan väl länka i description om jag orkar. Tror jag inte. Här har vi reglerna. Ni får inte använda energy collectors eller energy, ja. Och jag valde att ta bort den för att jag vill inte att man ska ha automatiska maskiner som gör allting åt dig. Så att du slipper göra någonting. Det kommer bli ganska inaktivt om du bara har en sak som flyger i luften och ger dig en massa saker. Så den tog jag bort. Grief Fainter spelar schysst. Bygg snyggt. Bygg ni som en kratta kommer huset. Jag måste ta bort ett hus. Kommer huset rivas. Och ni kommer få en varning. Jag får fixa sen. Jag märkte precis. Ni får inte göra något som kan skada världen. Om ni skadar världen får ni ta konsekvenserna. Man får döda. Men om personen säger till måste ni lyssna. Servern använder. Där har vi det. Svax. Pure. BD. Craft. Be någon skicka. Och sen sätt alltid skyltar vid ditt arbete och slash hus. Här har vi en nederportal. Jag vet inte om man vill gå till nether. Kanske. Jag tror vi borde fixa en liten väg så det ser lite snyggare ut. Här har vi Alfredos Dirtus som kommer rivas nog snart. Han använder inte det längre tror jag. Förhoppningsvis. Den här grottan ser ju ganska okej ut, så den behåller man, men Dirtus tolererar jag faktiskt inte speciellt mycket. Jag har ingen aning vems hus det här är. Ingen aning. Måste se åt att den måste skylta sitt arbete. Här håller någon på att bygga verkar som. Är det byggde kanske? Jag har ingen aning om de fortsatt. Och servern har monster på och allting, så jag borde dra in på natten. Vi har sån här creepers mod så att inte den springer marken och sånt. För det är ganska störande. Här har vi en varg. Har jag ett ben på mig? Nej. Här är en hamn gjord av slime. Jag tror... Jag kommer inte ihåg vad han hade kallat den här. Det här är en blue alloy furnace. Ja. Och han tänker göra en brass ingot. Ari battery. Lot of chicken. Nej, men jag har ingen aning vad jag tänker göra. Och här har vi en hamn. Sådär. Och sen har vi slimes fish and chips. Ja.
Då finns det fish. Okej. Okay. Sen finns det väl inte så mycket mer. Eller det finns saker längre bort. Jag kan inte exakt alla vägar dit och sånt. Så vi struntar att gå fram just nu, och jag får väl visa er det på något online-avsnitt. Jag tror vi har en väg här upp. Ja. Så, men jag kan inte allting om servern, inte ens jag, fast jag är ägaren, men jag kan inte allting. Man får bygga lite fritt har jag valt, så men många har byggt nära spår. Här har vi purple die, ingen aning varför. Jaha, det är olika dice i den här kistan. Här har vi en massa. Vi börjar få slut på wars och sånt, har jag märkt. Men det tar förbaskat mycket att jag har alla de här solar panels. Och jag vet inte vad som dras. För min quarry är inte igång, tror jag. Den funkar inte. Vi kan gå ner i min lilla quarry-sak här. Ja, det är inte så speciellt snyggt den här grottan, jag vet. Men sen här har jag en long grass fiber cable thingy. Jag tror inte man behöver glass fiber. Eller jag är ganska säker på det, men alltså, jag bara gör. Jag behöver inte mig speciellt mycket. Men min quarry drar jävligt mycket power fast den inte används. För jag tror vi byggde för nära spawn, och det betyder att nej, den vill inte arbeta. Så vi kan lika gärna slå sönder vår quarry och ta upp den. Sen har vi en teleport pipe. Och sen, det är allt. Men jag vill bara göra en liten video och visa att jag, det här jag har faktiskt hållit på med de senaste dagarna. Och jag har spelat andra spel, så det är jag ledsen för, men jag spelar inte bara Minecraft. Och sen har jag haft skola. Det är väl de sakerna jag har gjort den här veckan. Därför inte är det några videos kommit upp. Men det var allting, och det kommer komma online avsnitt på de här servrarna, eller när vi spelar på servrarna. Så hoppas att ni ser fram emot det. Annars, jag tror inte jag kommer lägga ner min vanliga Take It Let's Play. Men det kommer bli en paus från den, helt enkelt. En paus. Så ha det bra. Glöm inte gilla och kommentera om ni vill se mer av detta. Annars får jag väl komma på någon annat att göra. Men hoppas att ni vill se det här. Så ha det bra. Hej.